Ja, det var alla det jag ville ha sagt. Kan vi inte ta en sån en sommarvisa? Det är väl det, en sommarvisa. När vi började spela upp för 20 år sedan så, ja, lite drygt 20 år sedan så spelade vi faktiskt mest visor. Som det 20-årsjubileumsshowen ska liksom Stefan, bli rättvis så måste vi naturligtvis spela en visa. Stefan, vad är det? Jag tänkte jag kan ha de här kläderna, va? Ja, det kan du, men inte nu. Jo, nej, men jag tänkte till det numret, men jag kan ha. Nej. Gå och byt om bara. Nej, Stefan. Ah, fan, vad du har blivit kinkig. Gå och byt om bara. Slutpratat. Jo, vi spelar faktiskt in en LP-skiva om året, ungefär samtidigt som ABBA. Vi sållar kanske inte riktigt lika många som dem, men... Den här visan, den handlar om en årstid som jag tycker väldigt mycket om. Vilken årstid är er favorit? Våren? Ja, våren är det ju nu. Våren är ju våren. Sommaren, ja, kan man också säga. Sommaren är ju fin. Våren säger ju många, det är ju hänryckningens tid. Men jag vet fan inte, jag håller med det. Sommaren är bättre när det har ryckt färdigt, när det är frid i byxan och allting har lugnat ner. Så det känns bättre. Och den här visan som vi ska spela, den handlar om den tiden på sommaren då det är som allra vackrast. Christer, är du färdig? Ja. Är du färdig? Nej, Christ... jag är inte. Jag vill inte vara med heller. Men... Du får ta den biten själv istället. Var inte så barnslig. Ja, men lägg av. Ja, han kommer säkert. Jag tänkte bara för att vi ska få lite sommarkänsla så här. Så tänkte jag att vi skulle, om ljusteckningen Emil, om du kunde få lite sommarljus. Alltså så man känns att det blir en annan stämning här inne. Så hjälper det oss på traven, så där är jag. Och så tänker vi oss en underbar sommardag. Hur vi ligger på stranden. Ungarna springer och leker och vi ligger och solar. Vi hör fåglarna, vi känner doften av blommor. Blommor. Kommer rakt in i hjärnan, underbart. Du måste hålla med om detta är fruktansvärt barnsligt och dumt. Det är möjligt att du tycker, men nu när vi har kommit så här långt är det lika bra att vi gör det bästa vi kan av situationen, eller hur? Bästa vi kan av situationen? Ja. Okej, då går jag. Nej! Detta är inte roligt. Roligt? Bara... Du ska ha så jävla roligt, jävla. Skulle det vara så fel att göra något seriöst någon gång? Skulle detta vara seriöst? Och stå här och se ut som ett jävla ogräs? Ja, men du illustrerar ju sommaren. Illustrerar? Du är inte tvungen att se ut som den sjunger. Aldrig fan. Och förresten så vet du att jag har ont och sommaren. Ont och sommaren, det är inte så farligt. Inte så farligt, det kan du säga, så släpper den skiten jag har. Men, och du säger ju själv man, att... Man kan inte ta hänsyn till alla som har ont och allting. Då går du inte göra någonting. Mina vänner, jag vill att vi allesammans drömmer oss tillbaka till midsommarafton. Midsommarafton? Och det tror du någon minns någonting ifrån? Lycka till! Ja. Mina damer och herrar, då följer det 3 minuters tomrum. Ja, nu är det ju inte säkert att alla här inne firar midsommar som du brukar göra. Mina vänner känner säkert i melodin och ni får gärna sjunga med i refräng. Är den på? Hörs det? Ja, det hörs! Ja, om alla tar i så blir det så mysigt. Börja istället för fan för tjata så förbannas det tar över någon gång. Ja, så jag tar hela natten utan det jävla totenbålet. Hur ska jag få veta om du håller av mig eller ej när du aldrig säger att du älskar mig? Bara det blir sommar får jag svar, kära lilla du. Då ska jag spörja blommorna det sju. Allesammans, då tar vi då, ja. Vid sommarnatten plockar jag klöver och timotej, karibacka och ängsull och bliga förgäckor, blå klockor och violer
Och sen drömmer jag om dig. Och då vet jag att du älskar blott mig. Nog har jag förklarat att du är min egen hjärtevän. Lovat dig min trohet om och om igen. Men kan ändå att någon gång ibland tvivlar du ändå. Bara det blir sommar ska du visshet få. Kom igen allesammans då, ja. Midsommarnatten plockar jag klöver åt emot dig. Ty och backa och ängsull och blyga förgetning. Blå klockor och violer. Och sen drömmer jag om dig. Och då vet jag att du älskar blott mig. En gång till. Midsommarnatten plockar jag klöver åt emot dig. Karibacka och ängsull och flyga för gäng. Blå klockor och violer. Och sen drömmer jag om dig. Och då vet jag att du älskar oss med. Så stark.